För att se då hur många biljetter den här klassen säljer så stoppar jag in 50 istället för x här. Så får jag att A, antalet biljetter de säljer, är lika med 400 minus 2 gånger priset, 2 gånger 50. Och 2 gånger 50 är 100, så det här är 400 minus 100. Det vill säga 300 stycken. Så svar. Klassen säljer 300 stycken biljetter.